välkomna till en ny video. Det här är våra små nya jourbebisar. Låt mig presentera Kiwi, Litchi och Peach. Det här är alltså tre stycken små nya familjemedlemmar som flyttat in till mig och Anders tillfälligt. Vi är nämligen jourhem åt de här tre små tjejerna som inte är så himla små förresten. De har bott hos en tjej som var supergullig, hon var här och lämnade dem. Men hon var tyvärr tvungen att omplacera dem. Hon har tagit så väl hand om dem så de är så fina och goa och gulliga. Men de ska alltså bo här hos mig och Anders tills Smådjurschansen hittar någon som vill adoptera dem. Alltså ett forever home. Och jag och Anders visste så mycket fram emot det här. Alltså vi har kollat på så mycket YouTube-videos, vi har läst så mycket om råttor och jag har till och med köpt en ny bur åt dem. Här ser ni buren som de bor i idag, som de har bott i sedan de föddes tror jag. Den ser ganska stor ut nu för att den står på vårat bord. Men den är ganska, alltså den är inte för liten. Det här är en helt laglig bur, absolut. Men jag köpte faktiskt innan råttorna kom en större bur som ser ut på det här sättet. Så min tanke idag, ja just då, så har jag köpt massor utav inredning. Så min tanke nu är att vi ska inreda de tre små tjejernas nya bur. Och att vi ska flytta över dem. Jag har inte hanterat dem överhuvudtaget. De flyttade hit för 3 dagar sedan. Och jag vill ju att vi ska bygga en bra långsiktig relation. Att de ska tycka om mig. Så att jag har verkligen låtit dem få liksom landa och jag vill inte vara där och tränga mig på. Men jag matar dem med sked för att de ska vänja sig vid min hand och sånt där. Och så tänker jag då som sagt att vi ska flytta över dem idag för att de kommer må bra när de får en ännu större bur. Åh, det kommer bli så bra för de här små tjejerna. De är så söta och förtjänar verkligen det bästa. De sover otroligt mycket. De ligger och sover hela dagarna. Men i natt har de haft världens fest. Jag har inte städat buren idag eftersom att jag visste att jag skulle flytta över dem hit. Så att det är lite kiss och bajs. Och, alltså ni ser, de har verkligen haft rave, berättade Anders i morse. De har grävt värsta gropen där och i morse hade de... Det här är ett hus som de har vält och någon stege som de har slängt åt helvete. Alltså de är helt jäkla tokiga. Alltså hon är så söt och ligger där inne. De är så duktiga, de kissar och bajsar i sin lilla låda. Nej. Jag har aldrig tagit hand om råttor tidigare. Men vad jag har läst så vill råttor bli aktiverade. De vill liksom ha mycket att göra i deras bur. Så vill de ha så att de kan gömma sig. De vill ha flera olika sovplatser. För de sover inte på samma ställe varje natt. Utan de vill ha olika valmöjligheter. Och de vill ha snören så att de kan klättra i taket. Alltså de vill ha mycket grejer. Så det var därför som jag har köpt mycket olika hyllplan och grejer som de kan, lianer. Jag har köpt några växter som de kan få tugga på och allt möjligt. Jag har för lite sånt här golvmaterial så att jag ska ta från deras gamla bur, för de har ju varit så duktiga och bara kissat i sin kisslåda. Men jag gör det senare, jag ska inte hålla på och stöka med dem nu. De ligger där uppe och sover, de är så söta alltså, jag klarar inte av det här. Och jag tänker så här, att jag börjar nog med att hänga saker i taket. För att det får lite avgöra vart jag sätter hyllplan och vart jag sätter resten av grejerna. Det här känns inte säkert. Här är ju själva rampen ner från övervåningen. Ser ni? Nej, det här är inte säkert. Reptilavdelningen köpte en hel stock. Man kan ju säkert hämta stockar utomhus, men jag vågade inte, för jag tänkte så här, tänk ifall jag tar en björkstock och så visar det sig att råttor är allergiska mot björk. Alltså, jag vet, jag har ingen aning. Men jag tänkte att den här, ja men den kanske ska få luta lite så här. Då behöver jag ställa någonting under. Det måste vara säkert också allting. Här är en liten blomma som de hade på djuraffären som man kan ha i råttors bur. För att de här bladen, om de skulle äta bladen så innehåller de bara vitaminer och sånt där. Så vi får se vad tjejerna tycker om den där. Den här grejen gillar de mycket. Så hoppar de ner där och gräver och har sig. Så den där tänkte jag flytta över redan nu. Jag har också flyttat över deras kisslåda. De ligger ju och sover där uppe ändå, så att
Jag tror att det går bra. Och sen så har jag faktiskt köpt sån här som hamstrar och marsvin, ja, och råttor som de kan boa med. Så jag tänkte fylla på med sån här i också. Och du ska sätta upp ett litet helplan. Kolla vad fint det blir så mycket som händer där inne. Den Anders tänkte jag vi ska sätta här. Jag har läst att många har problem med att råttorna kissar om man har såna här hyllplaner så att de kissar på hyllplanen. Men jag tänker att vi testar. Är det så att de kissar, ja men då får de väl göra det och så bara slänger jag den här. Helt enkelt. Jag har köpt en jättegosig liten filt. Vissa har ju filtar till sina råttor, andra har ju bara sånt här material. Sånt där. Det verkar vara väldigt olika. Men jag tänkte att jag skulle köpa en liten flis. Så den här hittade jag. Den är för hundar, men de sa på affären att den här funkar till råttor också. Så att de inte kan. För man måste tänka, nämligen för er som inte har råtta, så är det så att man måste tänka mycket på vad de kan fastna i med deras små spinkiga tår och deras långa, eller nej, inte långa, men deras små klor. Den här, men gud, ska jag lägga in den i hammocken kanske? På tråden så tänkte jag passa på, jag tänkte att den kan sitta där och berätta att för ungefär ett år sedan så hittade jag en tidningsartikel där det stod att 9 av 10 utav alla man läser om i historieböckerna i skolan är män. Alltså det är bara 10% utav alla personer som omnämns i skolans historieböcker som är kvinnor. Och först när jag läste den här tidningsartikeln så tänkte jag så här: ja, men det kanske är för att kvinnorna var hemmafruar och liksom de var väl inte ute i krig på samma sätt och sådär. Jag hade så fel, insåg jag sen. Fel. För att det finns så mycket kvinnor som har startat revolutioner. Det finns kvinnor som har gjort uppfinningar som vi använder än idag. Det finns kvinnor som har startat krig, som har slutat krig. Det finns så mycket coola kvinnor. Bara att man skriver, ska jag hålla emot? Man skriver inte om kvinnorna på samma sätt som vi har fått läsa om männen. Och det där irriterade mig så mycket. För det finns ingen anledning till varför vi inte har fått läsa om kvinnorna i samma utsträckning som männen. Och det där störde mig så långt i det. Jag gick och funderade på hur kan jag hjälpa till att ge de här kvinnorna som har gjort stordåd, som har satt sånt avtryck i vår historia, trots att vi typ knappt vet om det. Hur kan jag ge dem här uppmärksamhet? Hur kan jag låna ut min plattform och ge dem en röst? Och det var då det slog mig att jag skulle kanske kunna göra en podcast. Där jag får sitta och berätta om de här kvinnorna. Att jag först gör research, jag får hjälp med det här. Ja, snabbspola ett år. Idag så har jag släppt ett testavsnitt. För att nu har jag alltså pratat med mina kompisar Frida som är journalist, Matilda som klipper och gänget på Blixen & Company som är ett produktionsbolag. De har hjälpt mig att spela in ett första testavsnitt för att se ifall det finns något intresse för att lyssna på den här podden. Och jag hoppas att ni tycker att det här är ett bra initiativ som ni vill vara med och supporta. Alltså att ni tycker att det är en bra idé att jag vill lyfta de här kvinnorna, att de ska få den uppmärksamhet som de förtjänar. Och om ni gör det så får ni jättegärna gå in och lyssna på podden. Det finns som sagt ett avsnitt ute. Den heter I kvinnans fotspår med Therese Lindgren. Första avsnittet handlar om Rosa Parks. Och om ni gillar det här upplägget, snälla, snälla, berätta. Lämna 5 stjärnor i poddappen. Lämna gärna kommentar vem ni skulle vilja att vi pratar om nästa gång. Och jag bjuder också in Ami från Raseriet-podden. Hon är med i det här första avsnittet och pratar om Rosa Parks och Park och hur det är att vara svart idag i Sverige och sånt där. Alltså det är, jag älskar den här podden och den är så fint redigerad. Alltså den är så livfull tack vare Matilda. En grej som är bra med den här buren är att den har ju förvaring här under. Men det är en hylla här under. Plus att den är på hjul den här. Så att man kan lossa på bromsen där borta. Och flytta runt den ifall man skulle vilja. Typ dammsuga under och sånt där. Men det är bra också. Alltså skönt att kunna ha alla råttgrejer där. Och råttorna. De är. I deras förra hem så fanns både hund och kaniner. Så att de är inte rädda för hundarna. Men ja. Vi får se hur det blir nu när de kommer ner. För nu har de ju varit uppe på bordet. De kanske inte tycker att det är så kul ifall Rasmus och Ronja står här liksom och terroriserar dem. Nej, men vi får lära Rasmus och Ronja att de får acceptera det. Som tur är ju vi alltid hemma. Det är alltid någon av oss hemma. Så vi lämnar dem ju inte ensamma med råttorna. Gud, alltså vilken skillnad, Dave. Det här blev så mysigt. Hon som ägde råttorna tidigare, hon berättade att hon brukar köra sök typ med råttorna. Alltså att hon sprider bara ut
maten så här i buren. Så vi har ingen matskål till dem, utan vi lägger lite så här överallt. Nej men alltså, kolla vad mysigt det här blev. Åh, ska jag ge en liten tour? Här i vänster hörn finns det toalett, både på övervåningen och nedervåningen, två toaletter då. Här har vi en liten stock som man också kan använda som en liten tunnel. Och om man springer igenom här så kommer man till den här. Den här hade de med sig hemifrån. Jag har sparat både den, och så har jag faktiskt lagt lite av deras bajs både där och där, för att de liksom ska känna sina egna dofter. Jag vet inte om det funkar så, men jag tänkte att det kanske kan kännas familjärt ifall de känner sitt eget bajs. Och så har vi två stycken hammockar och den här gosiga filten. Så kan de krypa på den här och ta sig överallt ifall de vill. Och här har vi någonting med kokosnöt som de kan springa på, och klättervägg där, en liten stege, och så de här små växterna då, som de kan äta och tugga på ifall de vill. Och lite leksaker om de vill ha. Och sen så hoppar man ner här på de här små broarna ifall man vill komma ner på nedervåningen. Här kan man hoppa ner antingen på den här och gå balansgång där, eller så hoppar man ner på den här hyllan eller på taket där eller på den här pinnen. Mer växter, leksaker, klättervägg där inne och pinnar som står ut och en bro. Och så den här som de kan dyka ner i och hålla på med. Är det fint, Ronnysen? Tycker det blev fint? Oj, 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 vad bra det här blev. Och vi har ju fler grejer. De här sakerna finns och allt det här. Så ja, jag kanske byter ut och hänger in och liksom ändrar om och sånt där. Ronnysen, vad du är nyfiken. Tror ni att tjejerna är redo att flytta? Jag pratade med en bekant som har råttor, och hon rekommenderade mig att första gången när jag ska hantera dem, nu när jag ska flytta dem, så kan jag handska på mig ifall jag vill. De kommer ju kunna bita igenom ifall de vill bita mig, förhoppningsvis gör de inte det. Mm. Men det som jag och Anders har tänkt nu, det är att vi ska ta den här stora buren och ställa den. Nu har jag stängt här på nedervåningen, så vi ställer buren här, och så behöver jag bara liksom ta råttan så och så. Väldigt kort, liksom bara en halv meter sådär. Och så har jag också gjort en liten blandning här. Med deras, och det är faktiskt mortlade maskar blandat med vatten. En liten gegga som de kan få äta. Så, okej, vi börjar då med att flytta buren. Ja. Här har vi den första lilla tjejen. Hon fick åka i sin hammock. Snyggt. Oj, oj. Hej gumsan. Hej gumsan. Oj. Oj, oj, oj. Oh my god. Jag var nervös. Oj, oj, oj. Oj, vad bra det gick. Oj, vad bra det gick. Oj, de är där nere nu. Vad roligt. Nej. Oj, nu undersöker de. Hej gumsan. Är det min bur? Fanns det en nedervåning där? Kolla ner där. De här växterna är intressanta, tror jag. Hej! Hej igen! Hej igen! Gillar du den där stocken? Ja, jag tror det. Ni är söt, Ronja. De är så söta. Alltså, de är så söta. Wow. Är de söta, Rasmus? Ja. Wow. Wow, wow, wow. Oj, vad de verkar ha mycket att utforska nu, hörni. Titta, hon sitter och äter på bladet. Men vad gullig tjej. Men hörni, jag tänker att med den här lilla bilden så avslutar vi den här videon. Ni får såklart se råttorna mer ifall ni vill på både Instagram och på YouTube. Och om ni själva har råttor, ifall ni har något tips, lämna dem gärna nere i kommentarsfältet. För som sagt så har jag aldrig tagit hand om råttor tidigare. Men jag försöker att göra så mycket research jag bara kan. Okej, hej då.